arabiska och något annat språk till, och det ska utvecklas till fler språk där vi då delar på kostnaderna, så att det kan vara en sjuksyra som är tolk då, som kan sitta i Stockholm i ett språk och en annan i Västra Götaland och en tredje i Skåne. På det sättet så samverkar vi och får ner kostnader. Här har du pekat på att det skulle kosta 1134 kronor under det här pilotprojektet på de 57 inkomna samtalen, eller 576 inkomna samtalen. Och det är klart att genomsnittspriset där är ju högt, men det är ett pilotstudie, och när vi sen drar igång i större omfattning så kommer ju den snittkostnaden att sjunka. Jag börjar där, herr ordförande, så kommer jag tillbaka. Ja. Tack så mycket för svaret, Carl-Johan. Jag kan börja med att säga att jag var på Vitalismässan uppe i Göteborg, och Anna Möller som är projektledare för projektet berättade om projektet, så jag fick mer kunskap och insikt i hur det hade påverkat och hur det hade fungerat och liknande. Som hon berättade, riktar sig främst till kvinnor som talar somaliska och arabiska. Så att det är inte så att man riktar sig till alla i sig. Det jag var rädd för, förutom kostnaderna som jag tycker är höga då, man säger på samtal, så behöver jag också att det befäster ett utanförskap språkligt sett för de kvinnor som kommit hit då och är hemma med barnen och inte tillgodogör sig SFI-undervisning. Och det finns inget incitament i så fall heller. Vi slår undan benen på incitamentet att lära sig svenska genom att tillgodogöra det här. Sen kan jag också förstå att det är positivt för de som är berörda. Man får inte glömma bort den aspekten heller, att vi får en säkrare vård, kan bli mer tidseffektiv och så. Men så här, vi måste ändå kunna titta och kunna diskutera om, är det rimliga kostnader? Då svarar jag att du är ju inne på rätt spår här i delar av det. Att det är ju så att det blir högre patientsäkerhet om vårt ansvar som sjukvårdshuvudman är ju faktiskt att ge bra sjukvård. Och vi vet ju att kostnaderna ökar många gånger för de här människorna som då inte kan tillgodogöra sig rådgivningen via 1177, för att man går för länge och sen kommer man in akut sjuk på akuten till exempel, och då kanske är förloppet mycket längre gånget än vad det annars kunde varit. Så att där hänger du med i det, Jens, och det är glädjande. Det jag inte gillar riktigt, eller inte gillar alls, det är ju att det kommer just från Sverigedemokraterna. Det är kanske ingen slump att ni ställer just den här frågan och då ska ge skenet av att ni är intresserade av kostnaderna, som då jag tror kommer att sjunka långsiktigt. Därför att det verkar vara lite symptomatiskt att så fort det är någonting som försöker att göra vården mer jämlik, och det handlar ju egentligen inte bara om att du kommer från ett annat land, för jag skulle vilja ställa frågan tillbaka till dig då. Ska vi ta ut särskilda tolkavgifter också på samma sätt i primärvården? För det är hela hälso- och sjukvården. Alltså sjukvårdsrådgivningen är en del. De som är döva och blinda som har funktionsnedsättning. Det är ju också någon form av jämlikhetsaspekt. Jag tycker att vårdens uppgift är inte att lära ut svenska. Även om det naturligtvis gör att man lättare kan komma in i samhället. Utan vårdens uppgift, det vi är satt att göra, det är att ge så god och patientsäker vård som möjligt. Och det tycker jag att vi öppnar upp för i det här samarbetet. Och tanken är också att det ska bli fler än tre språk som det ska omfatta i slutändan. Därför alla 21 landsting får naturligtvis gå med i det här projektet efterhand. Och då kommer det bli många fler språk. Jag hör vad du säger och jag tar till mig. Jag säger att jag försöker också lyfta fram både de positiva och de negativa aspekterna och säga att jag är öppen för att diskutera frågan. Och jag tror ju inte bara att det är av godo som du säger. Och jag kan ju inte se att man har ett annat språk. Det är lite svårt att föreställa om man ska jämföra det med en funktionsnedsättning. Som du gör här, att ska vi ha tolk, de som behöver hörseltolk, det är hörselnedsättning. Att komma från ett annat land är för mig inte en funktionsnedsättning. Det brukar vi prata om att det är en tillgång. Men det är en helt annan diskussion. Jag kan ju svara för mig själv. Ja, jag tycker också att vi kanske ska börja införa egenavgifter på tolkavgifter. Det vet du, att det har jag påpekat tidigare. Men det är en helt annan fråga. Här har vi en hög kostnad. Jag undrar, du säger att den kommer sjunka. Ja, det är ju bra i så fall. Men vi måste ändå kunna diskutera den lugnt och sansat. Och det uppskattar att vi kan göra. Och jag förstår hur du resonerar, säger jag. När det kommer från Sverigedemokraterna så befarar man det värsta. Respektera din åsikt.
Tack Jens. Nej, men jag menar när jag säger funktionsnedsatt att det är farligt om vi börjar dela in människor i olika fack. Vi är satta att vi har 1,3 miljoner skåningar. Sen har vi lite olika bakgrund och vi har olika förmåga att ta till oss saker. Men det ska vi ju försöka släta ut. Vi ska se till så att alla får en likvärdig vård. Sen klarar vi inte det i alla delar och då får vi tillsammans arbeta för att förbättra det. Det är det som är min ingång. Ja, tack så mycket. Nu var det replikskift.